Utbildningsradion sänder nu ett program om ett besök på en färg-tv-fabrik. Vi har kommit till Luxor i Motala. Här arbetar 3000 personer med att tillverka hemelektroniska apparater. Man gör radio, tv, bandspelare och stereoanläggningar. Här är tv-tillverkningen och här kommer kanalväljarna. Det är de vi ska följa och se hur de så småningom blir en del av en färg-tv. Man har alltid kanalväljare av olika typer och i olika stadier av tillverkning på gång på bandet här. Av det här ska så småningom bli färdiga apparater och vi bad förmannen berätta hur det går till. På den här avdelningen tillverkar vi kanalväljare. Vi är ett 60-tal personer som bygger upp kanalväljaren från ett litet kretskort med mycket små komponenter. Man kan väl kalla det ett litet precisionsarbete. Kanalväljarna byggs upp på borrade kretskort av den här typen. Alla komponenter monteras för hand och det gäller att de kommer i på rätt plats. Varje station monterar ungefär 30 komponenter. Hur många kretskort gör du per dag? 270 stycken om dagen. Hur vet du vilka komponenter som sitter var någonstans? När vi börjar här så får vi en mall att gå efter. Så lär vi och sätter den sen. Gör du aldrig fel? Jo, det händer väl att man gör. För det mesta så glömmer man väl en sak. Och sen så om man gör något fel så märks det på en gång för de sitter efter. Här trycker man fast komponenterna och kontrollerar att de inte ligger för nära varandra. Trådarna på undersidan kommer sedan att skjuvas av och så är allt klart för lödning då. Så här ser VHF-delen ut i närbild. Det är mängder av små komponenter vi ser. Nu har de satts på ett band och går in för lödning. Först bestryks de med flussmedel, så förvärms korten och går nu in mot tändvågen. Här pumpas omkring 500 kilo flytande tenn upp och nu bestryker tennet undersidan och löder samtliga anslutningar på en gång. Det här är en effektiv lödmetod. Och nu är korten lödda. Men man använder manuell lödning också förstås. Här löder man på ramen och bättrar. Kanalväljaren måste ju skärmas ordentligt. Och så här ser den ram ut som sitter runt kortet. Här bättrade man en komponent som inte hade fastnat ordentligt. Och så jordar man ramen. Och nu är korten klara för trimning. Trimningen görs i de här stationerna. Och det här är ett precisionsjobb. Här påverkar man resonanskretsarna. Det är ju elektroniskt avstämda kanalväljare. Och här ställer man in en varikappspänning. Och då förskjuter man resonansfrekvensen. Nu är UHF-delen trimmad och klar och nu ska vi trimma VHF-delen. Vi ska se hur det går till. Man påverkar spolarna genom att dra ut dem eller trycka ihop dem så ändrar man induktansen. Och vi ser hur resonansfrekvensen förskjuts här. Så där skulle det vara, ja. Hela den där... Under tiden som produktionen av en ny apparat är igång så pågår utvecklingsarbete av olika slag. Här diskuterar man en testutrustning för att kunna göra rationell service på apparaten. Produktionstekniker och
servicefolk diskuterar här hur utrustningen ska utformas. Omöjligt. Det här måste jag rapportera på fredag till ledningsgruppen. Så jag måste ha besked före dess. Men produktionen fortgår hela tiden. Här gör man nu de tryckta korten. Det är en silkscreen-maskin. Man trycker ut färg på plattorna och överför ett mönster. Det här mönstret skyddar sen den ledningsdragning man vill ha. Alla ytor som inte har blivit färgade etsas bort i den här etsmaskinen. Här inne tvättas färgen av också. Och ut kommer de färdiga kretskorten med den ledningsdragning man vill ha. Här trycker man korten ännu en gång. Man lägger på en grön skyddsfärg för att spara tenn vid våglödningarna senare. Och så gör man ett service- och komponenttryck. Det är för att man ska underlätta service och hantering. Gummiraken drar ut färgen och så är trycket överfört. Det här går ganska effektivt som vi ser. Korten ska stansas så man får hål för komponenterna. Och för komplicerade kort kan ett sånt här verktyg kosta hundratusentals kronor. Man använder minidatorer för att styra tillverkningen också. På så sätt kan man direkt få en utskrift av hur produktionen förlöper. Här står det till exempel vilka misstag som har begåtts. Och den maskin som är kopplad till det här, det är en automatisk komponent i plockningsmaskin. Här har man ett kort som maskinen jämför med och sen ett kort som den plockar i komponenterna i. Komponenterna kommer på band i exakt rätt ordning och de är istoppade av en så kallad sekvensbandare. Så här effektivt jobbar maskinen. Den kan visserligen göra fel ibland, men den är ändå väldigt snabb. För varje komponent som kommer i känner maskinen om det är rätt värde eller inte. Men fortfarande är den manuella monteringen vanligast förstås. Här monterar man basplatta 2. Det är den som avlänkningskretsarna sitter på. Utefter varje line här måste man förstås kontrollera resultatet och därför finns det många kontrollstationer. Här gör man en okulärbesiktning och en kompletterande lödning. Det räcker inte med okulärbesiktning heller. Man måste göra elektriska kontroller också. Det här är en automatisk testutrustning där man gör det. Kortet sätts in i en fixtur och automatiskt känner maskinen av om modulen är korrekt eller inte. Här justerar man också grundljusinställningen och där godkändes den med ett tuschstreck. Helt automatiskt testar den här apparaten igenom kortets funktioner. Om något är fel lyser en lampa upp och så skrivs det ut en text som talar om arten av fel. Sen kan det gå vidare i de här korgarna till felsökarna som reparerar det. Transporten sker oftast med såna här hängbanor eller på rullbanor för att underlätta arbetet. Här kompletteras bildröret med magnetslingorna. För att skydda glaset ligger bildröret på en gummiring. Och magnetslingorna de najas fast med plastband. Så sätter man på avlänkaren. Och nu börjar ju bildröret på att bli komplett. Utefter den här linjen monterar man manöverpanelen. Här kommer högtalaren in och den dras i med pneumatiska verktyg för att det ska gå snabbt och effektivt. På den här panelen är alla kontroller samlade. Här löder man in anslutningar till
ljus-, kontrast- och färgmättnadskontrollerna. Vi ser kontakten här. Varje modul har en sån här modulkontakt för att förenkla sammankopplingen senare. Här kommer avstämningsenheten på plats och här är programvalsknapparna. Så lägger man in kablarna och vi ser att det sitter kontakter i ändarna på dem också. Nu ska bildröret och lådan mötas. Det här är ett tungt jobb att lyfta och montera bildrör. Men nu är det på plats. Så ska det dras fast. Man är väldigt mån om att lådan inte ska skadas och den är skyddad av papp och plast som vi ser. Och nu börjar det ju likna en tv. Manöverpanelen sitter på plats. Bakifrån har man satt in nätmodulen och här kom konvergensmodulen. Det här är basplatta 1 som innehåller hela signaldelen med kanalväljare, MF och färgprocesskretsar. Och den lyfts in så där. Och så avlänkningskretsarna. Och sen är det inte mycket mer i tvn. Utefter det här finns förstås ett banprov där man gör slutjusteringar. Här justerar man förstärkning och svartnivån i den drivkrets som ligger till bildröret. Och här använder man sig inte av automatiska testutrustningar. För nu har varje apparat blivit en individ kan vi säga. Här gäller det att finjustera de olika detaljerna individuellt. Här gör man en synkinställning. Det är ganska många kontroller i det här sluttesten. Avlänkningskretsarna måste ju fungera exakt som de ska. Här kortsluter man synkingången och ställer horisontella frekvensen. Så ska bildröret justeras. Det gäller färgrenhet i första hand. Nu har man strypt kanonerna och har bara en i funktion. Och nu gäller det att få en jämn belysning över skärmen. Avlänkaren dras fram och tillbaka tills man hittar det rätta läget. Så drar vi på accelerationsspänningarna till de olika kanonerna igen. Och det här är alltså slutjusteringar innan apparaten ska levereras. I dem ingår också konvergensinställning förstås. Här gäller det först den statiska konvergensen, alltså att man får de tre elektronstrålarna att sammanfalla i bildens mitt. Här justerar man konvergensmagneterna. Och här påverkar man nu en av kanonerna så att strålen flyttar sig horisontellt och vertikalt till man får rätt läge. Så här ser skärmen ut framifrån. Och här ser vi också det rutmönster man använder för att kontrollera konvergensen. Det här är slutprovet, men man gör förstås kontroller också efterhand. Under produktionen tar vi regelbundet stickprov på de olika avsnittens produktion. Varje dag tas ut ett visst antal enheter och jämförs med ritningar, specifikationer, modeller. De färdiga apparaterna går efter den slutliga inställningen förbi en estetisk avsyning och sen ställs de i ett mellanförråd innan de får gå in i färdigfabrikatlagret. Från detta mellanförråd så tar vi ut stickprov. Vi tar ett visst antal apparater varje dag som kontrolleras på leveranskontrollavdelningen. Där går man igenom apparaterna noggrant, både invändigt och utvändigt.
och kontrollerar funktionen. Resultatet ligger till grund för om dagsproduktionen får släppas vidare ut till handeln eller om den ska omarbetas på något vis. Men det räcker inte att apparaterna fungerar när de lämnar fabriken. De måste ju hållas i trim också. Och därför har man en stor serviceavdelning inom fabriken. Här inne på serviceavdelningen utförs service på radio, tv, bandspelare, skivspelare, VCR. Även reparation av lådor utförs. Vi har även teknisk upplysning där radiohandlarna kan ringa och fråga om speciella fel de har på tv-apparater. Fenomen. Vi kan då oftast ge en hänvisning till enhet eller komponent. Och med de här glimtarna från färg-tv-fabriken avslutar vi nu vår rundvandring. Medverkande i programmet var Björn Jansson och Hans-Åke Nilsson. Och foto Nils Jönsson och producent var Åke Gustafsson. Och programmet sänds i repris den 15 maj klockan 13.10. Och så har vi ett meddelande från radions dagsredaktion. På fredag handlar Dags om aga med anledning av den nya lagen om förbud mot aga. I programmet medverkar barn och en psykolog. Programmet sänds alltså imorgon på fredag den 23 mars klockan 9 i radions program 2. Och vi gör paus fram till klockan 14 och då ska det bli förskoleprogram om Ulla som är sjukvårdsbiträde.